det Victor, Daniel, Tommy, Joakim eller vem blir det? Blir det någon från det tre här? Ja, tuffa tag, fem varv. Oj! Först in i svängen står det Liv på ett ytterspår som kommer långt ut i Hans Vinnarholm. Han får ge sig där 2, Tommy 4, Bertil 5, Mattias Forsman och 6. Ja, alla 6 jättefint i första andra kurvan. Inga påkörningar heller utan det fungerar riktigt bra. Det kommer långt ut med första attack. Men Victor täcker till, men nu kommer Logan. Det här blir en fight. Det blir en jättefight tror jag, mellan Logan och Victor. Om segern i det här heatet. Men glöm inte, står det Lien Tommy Karlström som tar jokern där. Det gör han helt rätt tror jag. Mattias Forsman också. Jocke Bergström också. Du vet att vem som har utav det gänget. Jocke är ju Tommy. Tommy Karlsson har häng på Jocke. Då är bara frågan om våran kontakt med de övriga. Längst fram lika tätt. Och här sitter man tror jag funderar. Och får väl lite grann rapporter från depån också om alternativspåret. Det tar locket redan där ja. Då kommer frågan, ska han behålla sin andra plats då? Eller är det står det Lien som kommer? Ja, står det Lien som kommer. Jokerspår och han har ett bra tempo nu Victor och du får tror jag ta i allt vad du har här nu Victor Johansson för att klara det. Han dyker in där Victor och då kan det hålla för han. Han kan redan nu avgöra i och med att han gick in precis varvet efter Daniel. Ja det var slut Daniel, det är Victor. Det är klart, det är inte, men Becke har gjort sitt jockeskål. Och då ska vi se om det kan bli någon miss. Och där har vi Jocke på fallet 4, står det 9, 3 och vi då hemma. Ja, Victor, jag tror att det blir ganska stor glädje här efter noteringen du fick i Skellefteå i finalen. Och det blev sexa där och du så här långt, pippar, är det luft i däckerna. Ska du hålla ändå fram för Victor och du är locket, ska han nöja sig med det? Sista varvet, ska det bli Sverom idrottsförening höll jag på att säga, men intresseförening som kommer att ta hem finalen i 24-0. Det ser riktigt, riktigt bra ut för Victor Johansson. Och då, gott folk på vägen över mållinjen här, då det står klart att Victor vinner. Då ger vi honom en jätteapplåd för en uppvisning i denna final. Taktiskt mycket bra genomfört. Allt har fungerat för Victor. Här har du applåderna! Victor Johansson Svärås igen vinner! Victor Johansson, Daniel Åker, Trea, Stolens, har vi Mattias Forsman. Vilken fin final vi fick se där också, det tycker jag. Alla 6 i mål, det är skojigt. Och nu kliver de ut här och nu ska ni få se att de är glada. Det är inte bara Victor tror att de är glada. Han är naturligtvis mycket glad och det tror jag Daniel låg ut här också. Han gör en fin fight. Daniel räckte inte riktigt till i finalen. Och jag tror att Ståle Lien pallplatser för honom. Det tror jag är mycket, mycket nöjd man Ståle Lien från Norge. Och Tommy tror jag också. Ja, de är nöjda allihop. Reserven, vad säger vi om han?
final. Sexa, det är bra. Då är det en final kvar. Och den är...